Alltså när jag jobbade i statens tjänst så märkte jag ju att det fanns väldigt mycket kunskaper som inte var relaterade till akademisk vetenskap, utan det satt mycket kunskap i praktiker av olika slag, i människors händer, i människors hjärnor som inte var bokliga. Och det där tyckte jag var viktigt att uppmärksamma. Och när jag då skulle skriva min doktorsavhandling så var det först tanken att jag skulle göra det om just kommunchefsjobbet, kommundirektörsjobbet. Jag skulle intressera mig för det mycket mer. Men då jobbade jag mycket tillsammans med personer som befann sig i sådana positioner. Och då insåg jag hur väldigt mycket kunnande som satt i deras händer, i deras hjärnor. Och då upptäckte jag att men deras kunskap var också värdefull. Tänk om man skulle möta den praktiska kunskapen som människor bär på tillsammans med boklig kunskap som finns inom akademin. Och då kom min avhandling istället att handla om samverkan mellan forskning och praktik i kunskapsbildningssammanhang. Och det där tycker jag, så här långt efteråt, det där gav mig väldigt mycket faktiskt. Och än idag, nu när jag så att säga skriver mer fritt och så har jag med mig den bakgrunden, hur viktigt det är med att människor har en himla massa kunnande som inte har kommit till uttryck i böcker.